Det ska vara jävligt kul. Det är jävligt nice val det så. Kom då! Men ta det lugnt! Vadå, jag kom just tillbaka. Lämna det. Ja, Fredrik, grattis! Jag pratade inte ens med dig. Drop those targets. Take the moats and bank them. Jag sa Fredrik, kom! Gör min chestbump grej, du står bredvid mig och kollar. Jag gjorde den! Nej, det gjorde du inte. Jag gjorde den med dig! Nej. Jag ska spara klippet, Emil. Ska jag spara och visa att du inte gjorde? Ja, men vi gör ju Shadowplay.